Nu skulle jag vilja höra lite om den här nya killen i klassen. Vad heter han då? Adam. Så du får pussa som flaskan har på. Det här med känslor är svårt. Någonting magiskt och något hemskt på en och samma gång. Vad är det där? Det är du. Men ska vi lova varandra att det alltid är vi? Typ som en pakt. Du lovar att aldrig se på en kille, prata med en kille eller bli ihop med en så länge du vill. Jag är vegetarian. Eva. För när hjärtat bankar, ba-ba-ba-ba-bam. Du, har du gjort det någon gång? Vadå? Hållat med en tjej. Det är säkert du med tungan också. Surprise! Ja, alltså Molly, hon gick i min klass innan. Så det är därför hon är här. Säkert. Snälla. Vad gjorde ni egentligen? Du och Adam. Sluta nu. Är Eva hemma? Du är bort det, eller hur? Ja.